Ja, välkomna tillbaka. Eh, väldigt många undrar över de här vardagsproblemen. De kan vara ganska enkla i början, och sen kan de växa och torna upp sig till någonting som gör att det blir oöverstigligt. Vi har fått en hel del frågor som handlar om just det. Välkommen hit, Egil Linge. Du sitter ju ofta och jobbar med par mm. eh, som kommer till dig och har problem. Och jag misstänker att en del av det här känner du igen. Mm. Eh, en fråga som jag tänker på, som vi skulle kunna börja med... det tror Jag många känner igen sig. Jag sig och min fru har slutat att tala med varandra. Och jag menar inte att vi inte längre har några samtal som vi hade, jag menar att vi inte har några samtal som vi hade förr utan vi bara avrapporterar om barnen, om praktiska saker och jag tycker att vi glider längre och längre ifrån varandra och snart har vi helt tappat den där kontakten som vi hade från början. Mm. Det här är ju ganska vanligt. Det är en vanlig problematik par söker för att man tycker att man har ingenting att samtala, att relationerna tystnar eller att man mest bråkar om saker eller avrapporterar. Och alla kan ju berätta att i inledningen av relationerna så hade man så jättemycket samtal. Resan upp till fjällen gick på Två minuter kändes det som, därför man hade så mycket att prata om i bilen. Tio år senare är det ganska tyst när man gör samma resa när man ska åka. Och det som är egentligen nyckeln i det här, det är ju att... Nyfikenhet skulle jag vilja säga är nyckelordet. Att vi på något sätt tappar nyfikenheten på vår partner. Varför de är tysta, varför de inte säger någonting utan vi går in i något sorts konstaterande. Så är han eller så är hon. Liksom. Och det gör ju att Om vi inte har någon nyfikenhet, då kommer vi inte heller ställa några frågor. Så jag tror att nyfikenhet är ett, kanske en av de viktigaste sakerna i relationen. Hur får man tillbaka den? Man kanske bara har kommit så långt som man känner... Är... Helt, helt, helt enkelt att våga fråga mer. Mm. Varför blir det så här tyst? Eller jag ställde den här frågan till dig. Eller du pratar idag bara om det som, eh, vad barnen har gjort. Mm. Vi pratar ingenting. Att våga det här... För det, egentligen är det någonting vi kan. För Om vi ser vår roll som förälder till barn, så vi är vi alltid på våra barn mm är de tysta så är vi nu fickna vad de är tysta för Är de glada så är vi nu fickna varför de är så glada. Men du menar att det är en sån fråga varför är du så tyst? Blir inte det en anklagelsefråga? Ja, det, det beror på hur man lägger fram den naturligtvis. ett ett exempel på hur man lägger fram en sån fråga? Nej, men att säga att jag har kommit att tänka på att tidigare så när vi gjorde den här resan och så där, hade vi alltid så mycket att prata om liksom. känner du själv, liksom, känner du att det finns ingenting, finns det någonting du undrar över eller funderar mm. på eller som du skulle vilja prata om? Var lite nyfiken på va, varför blir det på det här sättet. Mm. än att bara ett konstaterande. När du sitter med pariterapi och ställer, får igång den där typen av frågor mm. känner du att du inte är kört, då, utan man kan väcka när man nyfikenhet? Man kan mentalit. väcka jättemycket nyfikenhet och, genom också att bara... Säga när någon säger någonting, fråga den andra vad tänker du när han säger på det sättet? Vad väcker det för tankar? Mm. Tänker du att ja, han är inne i sitt vanliga spår? Eller nu pratar han bara om samma saker igen? Eller, vad tänker du? Mm. Att mer förmedla också det man tänker och det man känner. Va? Mm. För Problemet är ju i långa relationer att eftersom vi tror att vi känner den andra så tystnar vi. Det är ingen idé att ställa någon fråga för vi vet vilket svar vi kommer att få. Så man kan säga att där blir det ett tankefel, någonting som man kallar för tankeläsning. Att vi tror att vi vet hur den andra tänker fast vi har egentligen inte någon idé om det, eller vi vet ingenting om det. Så det är också en viktig sak att vara medveten om att kanske det vi tror att vi skulle få till svar om vi ställde en fråga eller gjorde ett påstånd, kanske inte alls stämmer. Är det kvinnligt och manligt? när du sitter? Jag, jag tycker nog att nog Det ligger hos båda parter. Det ligger både hos män och kvinnor, det här med att eh, göra en, en föreställning hur den andra är och hur den andra tänker. Mm. Och så fastnar man ja, i bilden man, av varandra. Var, var ska, när man vet svaret behöver man inte ställa frågan. Nej. En annan fråga är så här, Vi grälar alltid om pengar, fast vi har pengar. Jag tycker att han, jag tycker att han konsumerar för mycket och lägger pengar på fel saker. Jag vill att vi ska spara och göra viktigare saker. Det handlar egentligen om att vi tränger in varandra i olika hörn där en blir spara och den andra blir slösa och så fastnar vi. Mm. Då tycker jag att den underliggande frågan i det här med pengarna som, jag, som de själva skriver, är inte intressant. Den underliggande frågan är ju att en vill göra mer saker tillsammans. Vi vill inte ha den här splittringen att en gör en sak och den andra gör en annan sak utan man vill ha ett gemensamt projekt Någonting att sträva åt. Du menar att sträva den som åt vill håll. spara vill göra någonting, lägga pengarna för att göra nåt senare? eller? Ja, eller, Hon föreslår ju där att jag vill att vi ska satsa på eget projekt. Mm. Det är mannen som spenderar. Verkar mm. det som. Och Där tror jag ju att det, den underliggande frågan är att, vad gör vi tillsammans. Vad är våra gemensamma intressen? Vad tycker vi om att eh, göra ihop? istället för att... Vad tycker du om att göra och vad jag tycker om att göra? jag tror att individer där bägge kan nog göra saker på egen hand, men det blir inte så mycket tillsammans. Mm. En fråga så här. Jag vill att han ska krama mig och vara mer fysisk, inte bara när det är liksom en inledning till sex. Jag skulle bli mer intresserad av sex om ömheten om fysiska, Och om fysiska. det fanns i vardagen. När jag märker att varje krem, kram från honom egentligen handlar om att han vill... Ha sex, jag har sex och avvisar honom, och han blir sårad. och Sen kan vi hålla på så i veckor och vara tysta. Mm. Avvisning och, det är ganska svårt. Och avvisning och avvisning, man kan säga att Många gånger visas ju problematiken som paret har i samlivet. Och Det här är en ganska vanlig... I sexlivet. Och Det här är ju en ganska vanlig, ja, mm. liksom. en, en ganska vanlig eh, problematik som kommer upp. Att man egentligen inte har haft något sex överhuvudtaget de sista halvåret. eller sista året. sista Vågar så man här. säga det när man kommer till dig och sitter som par? En del, inte alla. Men naturligtvis det det som terapeuterna sablut. vågar fråga, så mm. får man ju svar. Det här ligger tycker jag, också mycket terapeuten terapeuterna att våga gå in i områdena och fråga mer om hur samlivet ser ut, Därför mm. det, är ju, ja, det är nästan en integritetsfråga ibland. Men går man in i de här frågorna så ser man ju att samlivet ofta har dött ut, finns inte kvar, och som man hanterar då på olika sätt där någon saknar det väldigt mycket men vågar inte prata om det därför då tycker man att då är man får mycket på eller man är liksom, tvingar någon till nästan att ha sex fast de inte vill. Och Den andra är kanske saknar, som i det här fallet att det måste ju finnas först någon sorts närhet. Vi kan inte bara ha sex när vi inte haft sex på ett halvår. så plötsligt har sex och så här. Utan att Det måste ju också finnas ett samspel, Det måste finnas en, en miljö tillsammans så att man kan ut... Utveckla de här känslorna. Och hur bryter man det? För Ofta hamnar man väl i... När det blir växer, det här och som du säger, flera år. Ja. Det är jättesvårt att bryta. Ja. Eh, jag, jag tror att bara lyfta temat. Att man får uttrycka hur man skulle vilja att det skulle vara. Att begge, både mannen och kvinnan får uttrycka är i alla fall en bra start. För Man pratar ju inte om det här. Mm. Utan man visar missnöjet med att göra någonting annat, gå och lägga sig tidigt dra sig undan på olika Jag sätt. Saknar man språk att prata om det? här? Jag tror inte man saknar språk, men det finns en rädsla att ta upp det här därför att man vill inte upplevas som eh, behövande eller krävande. Eh, man eh, vill visa att man klarar sig oavsett om vi har samliv eller om vi inte. har något samliv. något Det finns många olika komponenter. Hur vanligt i det här. är det här? skulle du säga? Jättevanligt. Jättevanligt. När man intervjuar män när de kommer i parterapi så är det ju så att män ofta kommer ihåg tiden när man var nyförälskad och man hade samliv hela tiden. Och saknar väldigt mycket den här tiden. Så att nu när samlivet blir mer sällan eller kanske inte lika frekvent eller så, så önskar de alltid att man skulle vara tillbaka. Mm. Mm. Var. Man ser inte att tiden har gått och att det kanske inte är riktigt på samma sätt. Men eh, så Det samliv som blir, på något sätt, diskuterar männen, räcker inte för de söker det här som en gång i, i tiden har eh, och varit. Och kvinnorna? Också på det sättet eh, söker det här. Men, kan nog uppleva att det finns så mycket som är intimitet. som kanske inte männen riktigt. Att göra någonting trevligt tillsammans, äta god mat, som Rörar inte, vi varandra. Rör vid varandra, kramas, sitta ihop. Mm. Det finns så många olika nivåer. på Det här, att det inte bara är själva sexet, utan den här närheten som också naturligtvis är jätteviktig. Mm. Du, en fråga är här... Min sambo har blivit lite av en mansbebis. Har inte insett att det är normalt att göra vardagliga saker som att plocka upp saker från golvet, diska stekpannan, skölja handfartet så tankremmen inte fastnar. Och jag frågar och då säger han att han har inte tid eller är för trött för att genomföra de här sakerna. Och eh, varpå jag menar att man måste tvinga sig att göra det även om man är trött för det måste göras. Eh, och jag känner mig chattig och påpekar hela tiden. Hur ska jag göra för att få honom att vakna upp? Eh, jag känner mig som hans förälder. Eller kräver jag för mycket? Mm. Nej, men det, här saknas det ju också ett samspel. Liksom, okay, han vill inte vi diska eller han vill inte plocka upp. Ö, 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 sig. Men det är ju väldigt egocentriskt. Det är ju utifrån hans egna behov ö, att inte orka. Han tänker nog väldigt lite vad det här innebär för henne. Ska att, hon sluta diska också? Så att han förstår Kanske skulle kunna funka. Vi, men Det vi, låter ju som det här lite. är någon som inte har växt upp. Ursäkta. Ja, dels som inte växt upp, dels tänker mer på sina egna behov. än andra. Liksom. Där skulle man ju i en terapi mer fråga så här men Hur tror du det blir för henne? Mm. Nämligen så här, vad, vad, hur tror du hon tänker? Tänker hon att jaha, men så är han? eller så? Man skulle behöva komma åt hans funderingar. Vad får du för svar? Det kan ju vara allt från att jag vet inte då får man väl säga, då får vi tänka till en gång till. Mm. Vad kunde det vara för svar? Oj, vad han är trevlig. Är det så du tänker, eller? Mm. Vad bra att han slängde grejerna. och Så, där. Och så får man ju liksom lirka sig framåt, mm. så kommer man ju så småningom fram till det. Men det här kan ju vara en protest också. Mm. Det vi pratade nyss om. Ja, om du inte vill ha sex, då tänker jag inte diska. Men ingen säger det? Nej, men det blir som ett slagträ. Jag är en förvirrad student. Jag flyttar från min familj i Göteborg till Lund. och Nu är jag nu studerat, färdigt efter fem år. och så träffar jag min stora kärlek i Malmö och förväntar mig att vi ska bo i Malmö när jag är klar. Det känns som min själ slits i tu av tanken att jag måste välja. Och, och, ja, det handlar egentligen om att den här personen vill bo i samma stad som sin familj men vill att den andra parten ska flytta ihop. Det mm. kan inte gå att få till. Mm. Och här här menar jag där gäller det ju att förstå henne. Vad är det som gör att det blir så jobbigt för henne att flytta? ifrån familjen? Liksom? Är det en familj som har väldigt täta band, där man liksom känner sig trygg? när man är nära familjen? Eller vad är det som hindrar henne? Mm. Jag menar, för Det verkar ju inte vara så jättelångt avstånd. Nej. Det tycks inte vara att flytta till Australien Nej. eller någonting så här. Utan det är ju någonting. och det här är ju någonting som jag tror är viktigt i parterapier. Det är ju att det kan ligga problematik inunder som vi inte känner om varandra därför att eh, det kan vara saker som har hängt tidigare i vårt liv. Jag menar, det här skulle kunna vara en, en tjej där det har varit en problematik i hemmet, föräldrarna kanske har hållit på att separera någon hållit gång när hon var ung. Hon är rädd för att gå därifrån, att det ska igen bli någonting dåligt mm. mellan mamma och pappa. Det kan ju ligga så väldigt många saker bakom. Mm. Men där tycker jag det är intressant just när man träffar par att man har ganska lite kunskap om varann. När man intervjuar dem kan de säga att ja, jag jag hennes pappa drack ganska mycket. Eller, jag tror han hade det ganska tufft i skolan. och så där. Men vad var det som var tufft? Vad var det? Jag vet inte. Jag tror Det var en del mobbing. Eller mm, så, ganska stora. Så, så det kan vara jättestora saker. Och det, det handlar inte om att man döljer det för att man inte vill prata om pappa som drack eller mamma som drack. eller hur det ser ut. Men det handlar om att man räknar inte med att det har en påverkan idag. dag. Mm. Det var så länge sedan, det har ingenting med idag att göra. Mm. Fast man ser väldigt tydliga mönster. att just Saker som man har med sig, av mobbning, separationer och så här påverkar också dagens relation, även om den ligger 30 år, eller händelserna ligger och 30 år tillbaka i tiden. När man får syn på det, blir det lättare för den andra att förstå? och man kan möta i, sig här. I, i, Ibland när jag har parterapier har jag faktiskt jobbat så att jag har jobbat individualterapi i parterapi, mm. att den andra bara fått sitta och lyssna och så har jag jobbat med en person, mer att den får berätta sin livshistoria. Mm. utan att den, and den andra bara lyssnar, och så skiftar man. Och, så mm. här. och Många gånger kommer det fram saker som man inte har haft en aning om fast man har haft väldigt väldigt långa relationer. Mm. Och, och man har svårt att se hur de här till exempel mobbingen eller utsattheten eller hur det ska påverka relationen. Därför att Också när man träffs som ett eh, nytt par så har de här andra historierna en mindre betydelse. Man är så, så inne i att träffar och förälskad. Ja. Och så här så att man, man, ja, man pratar på det sättet. Man nämner det kanske. Mm. Så. så man har jättesvårt att se hur det här kommer igen i relationen mm. längre fram. Nu ska Vi ta och se om du kan svara snabbt. Jag och min man har varit tillsammans i tio år. Och Vi är nu 29 och 34 år och har träffats alltså ganska tidigt. Vi har två fantastiska barn. Och, och jag är fundersam, för vi saknar passion. och Det har vi gjort i ett och ett halvt år. Jag känner att jag är för ung för att leva resten av mitt liv med min bästa vän. För Det är just vad vi är, vänner. Mm. Och det är den här tycker jag, eviga jakten som man ser på att det ska vara en väldigt speciell känsla. Man jagar efter en känsla, det ska pirra i magen eller det ska vara på något sätt. Och naturligtvis, en, en, en långvarig relation blir ju också både en, en kärleksrelation men det blir ju också en vänskapsrelation. Och det tror jag man måste acceptera. Eh, att förälskelsen skulle finnas hela, hela tiden. Det blir väldigt svårt om man har det som mål. Skulle, skulle den här personen bryta upp och gå in i en ny relation, så är det möjligt att hon skulle få det här pirrätt som hon söker efter. Men efter ett visst antal år så tror jag att man ska vara ungefär i samma situation. Mm. Och då gäller det ju mer hur ska det här paret kunna utveckla? Nu har de en småbarnstid. Mm. De kanske behöver få lite mer egen tid. De måste kanske få ett sätt att göra saker tillsammans som inte har med barnen att göra för att stärka relationen och inte och hitta bara vänskapen. Och tillbaka till hur det började. Också, Precis. Tänker jag. Mm. Mm. Ja, spännande. Det kan tyckas som enkla saker mm. men det kan växa och bli oöverstigligt Absolut. om man inte mm. tar hjälp. Tack Egil för att du kom med dina goda råd.